ready? Yeah. Jag jobbar på ett sågverk som ägdes utav SCA. SCA. Och det var rökigt och dammigt och jag trivdes inte särskilt bra. Bra, bra. Ja, men vad fan ska man göra när det inte finns något annat jobb att ta? Vi hade länge klagat på ackordet, mina kompisar och jag. Men till slut blev vi förbannade och satte oss ner en dag. Och jag la in en brilla och gick upp till ingenjör och sa: det är strejken, baby, strejken. Ja, det är strejken, baby, strejken. Ja, det är strejken, baby, strejken. Got it straight, baby, straight. Got it straight. Har du fattat det straight? Och ingenjörna blev som galen och sprang ner till våran fackföreningsbas. Han viftade med armarna och skrek och var helt i extas. Han skrek ju stäka dem på sågen, det strejken måste vi slå i kras. Och fackföreningsbasen som var sosse, han blev alldeles blek. Han är i sågen och käbla om förräderi och svek. Men då reser sig en kantare längst bak i hopen och skrek: det är strejk, baby, strejk. Ja, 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 det är strejk. Har du fattat det är strejk? Och fackföreningsbasen han bröt samman och blev intaget för vård. Och vi valde oss en sträckledning som var både rakryggad och hård. Och efter fyra veckors strejk så fick vi månadslön istället för ackord. Vad kan vi nu lära av de erfarenheter strejken gav? Jo, när vår egen fackförening vägrar föra fram våra krav. Då finns det bara en väg att gå om någonting ska bli av. Det är strejk, det är baby strejk. Det är strejk, det är baby strejk. Got it a strength, baby strength. Got it a strength, baby strength. Got it a strength. Har du fattat det strength? Baby strength, baby strength. Got it a strength, baby strength. Got it a strength, baby strength. Got it a strength. Har du fattat det strength? Got it a strength, baby strength. Got it a strength, baby strength. Got it straight, baby straight. Got it straight, baby straight. Got it straight. Oh, you fucked it straight, yeah. Nej, jag jobbar faktiskt på, jag jobbar på sågen då. Och vi ska göra revolution. Det var ett gäng där, vi ska göra revolution. Och det blev ingenting och det var mitt fel. Att jag jobbade nere i, jag vill skicka upp timmer för sådana kirattledningar upp till sågen och så såg de det till virke. Och där jobbar jag. Runt omkring mig så jobbade sådana gubbar som hade jobbat i 15-20 år. Och jag stod där och skickade upp timmer. Ung, radikal. Och vi skulle göra revolution, jag skulle leda dem i kampen. Ja, men. Och vi stod där och sen då i februari var det 24 grader kallt. Och det var öppet vatten för det var sådana här strömbildare som gjorde att vattnet hölls öppet. Och vi stod där och skickade upp timmer. Och så blev det något fel på de här kirattledningen så att det stod still. Så vi stod där och vila. Och jag stod där med min båtshake med lättmetallskaft. Och så när jag stod där så plötsligt kom jag på att om jag nu skulle slicka på det här lättmetallskaftet, då skulle jag fastna. Det skulle ju vara jävligt dumt. Och så gjorde jag det. Ja, men jag menar, jag kunde ju inte, tänk de här gubbarna som har jobbat 15-20 år som jag skulle leda i kampen. Jag kunde ju liksom inte be dem om hjälp inte. De där satt man. Ja, vad fan skulle man göra? Det var bara att försöka smyga därifrån.
Och det är inte så jädra lätt med en båthake som är 4 meter lång. Osynligt försöka ta sig in på mässen och in på toaletten och tina bort det där. Jag menar, det skulle aldrig Mao eller Marx ha gjort. Så det blev aldrig någon revolution. Syns det att jag har gått på gym? Det var någon, jag ska inte säga vem som sa innan, att fråga om jag skulle på mammografi. Det tycker jag är så jävliga typ. Nej, jag kan väl säga att jag har gått på gym, eller en gång. Jag köpte ett 20-kort. Men det var bara en gång. Har ni varit på gym? Det är intressant. Då går man på, och så har de såna här apparater. Och så sätter man sig. Och man speglar på väggarna överallt. Och de speglarna är så jävla märkliga. Det var att man ser ut som ett päron i dem. Och det blir något sånt där optiskt fenomen, därför att alla andra ser helt normala ut. Och så har man tränat så här och så sitter, men mest sitter man och vilar. Man liksom vilar, det kallas rep. Det här man gör såna här, det är repövning. Och så sitter man och vilar, för mesta tiden sitter man och vilar. Och så sitter man och så spanar man in, och där är det ju så, det är kvinnor där som man... De är i såna här mummelbyxor. Har ni hört om mummelbyxor? Har ni hört om det? Det är såna här tight, va? Som är, det är så att man ser att läpparna rör sig, men man har inte att de säger något. Sitter man och spanar in dem, och så tänker man så här, då känner man sig som Gene Vincent, liksom där. Bipapalula. Kommer ni ihåg Gene Vincent, va? Och så sen dagen efter man har varit på gym. Då känner man sig ännu mer som Gene Vincent. För då känner man sig som om man också har varit död i 23 år. Och man har såna jävla muskler som man inte visste att man hade. Bak i armbågen finns en muskel som gör att man kan... Man kommer inte åt att peta näsan. Det gör så jävla ont. Och torka sig i arslet är fullständigt omöjligt. Så då måste man säga åt pojken att, hörru, du måste vara hemma från skolan. Ja, men så att ens fru kan ta ut vård av barn. Och ta hand om en. Brukar du läsa den här Aftonbladet Kvinna? Brukar du läsa den bilagan? Jo. Brukar du? Vet du, där stod ett reportage hur nyttigt det är att skratta. Det är jättenyttigt att skratta. Det är rent medicinskt är det nyttigt. Bland annat så motverkar det förstoppning. Men jag tycker du ska vara lite försiktig. Vad är gränsen för otrohet? Vad säger du när man dricker kaffe? Jävlar också. Jo, men tänk om det är så att man kanske där ihop med någon som är mycket tolerantare mot sig själv. Än vad man själv är. Det skulle vara jävla harmeligt. Man kanske inte ens har druckit kaffe med någon kvinna, och så kanske hon har både druckit kaffe och doppa. Eller jag menar, ja, nej, men det är sånt man inte vet. Jag vill ha det reglerat så man vet vad som går. Det blir ungefär som när man är ute på turné så här. Så ska man då ska man iväg, och så vet man lämnar hemma frun. 10 dagar ska man vara borta. Hon ska sköta markservicen och skjutsa ungar kors och tvärs på alla möjliga träningar och allting. Och själv ska man vara på turné. Men man kan ju inte säga då att liksom, jävlar, ska vi ut och... Nej, men det vore ju att knäcka henne. Utan då får man ju säga så här att, ja, fy fan, nu ska man iväg igen. Känner igen det? Ja, nu ska man iväg igen. Nej, jävla tungt. Och liksom, ja, ligga där på något hotellrum. Och så blir det kanske, ja, man går väl på puben någon kväll och tar en pilsner.
Ja, men det kan man ju inte säga, för då knäcker man ju henne fullständigt. Man måste säga liksom, det är som tungt. Och tänk om man då skulle komma hem och säga att jag har varit, nu har jag varit otrogen och död. Fy fan vad äckligt det var. Alla kvinnor ser så tillgängliga ut. Och då tänker man så här, vad beror det på? Och då tänker man, man kanske har drabbats av det här Richard Wolff-syndromet. När Richard Wolff cyklar från Dramaten så har han en skock av unga vackra flickor efter sig. Det är säkert. Och det tror jag, det beror på att de känner liksom på något sätt att det är ofarligt. Jo, men på något sätt är det så liksom att vara med Richard Wolff, det är ungefär så, det är ungefär som att ha en häst. Och då tänker de så här om att han är 40, han är ofarlig. Men var inte så jävla säkra på det.